Hallå och välkommen till våran test versus. Ja. Nu måste jag. Okej, är du väl? Ja. Okej. Klara, färdiga, nu. Så. Ska vi köra det? Ja, vi kör. Jag kör. Aha. Kör inte du eller? Ja, nu kör jag. Men nu spelar jag in min allt också, alltså min röst och spelljud och hela grejen. Så att, men det får du ta bort sen. Kan jag det? I Verse, eller i Vegas. Ja. Ja. Okej. Okay. Det kan man ju i Camtasia också, men inte kan jag i Vegas. Jag tänkte att du spelar väl in med Fraps så. Ja. Ja, kommer inte det i samma klipp? Alltså i samma. Nej, videofilen är för sig och ljudfilen är för sig. Aha, okej. Okay. Ja. Eller? Ja, jag gjorde sant. Det kom en videofil och en ljudfil. Ja, jag gjorde sant. Och då är det bara att ta bort ljudfilen. Ah. Så att... aj. Lite parkour kör vi här. Var är du någonstans? Vi är i helikoptern här nu. Är du så långt? Ja. Och du då? Jag är vid helikoptern. Nej! Åh, jag tränar ner. Dog du? Ja, jag dog. Och sen självklart inga safe states eller? Nej, inte. I'm all against that just nu. Skulle vilja göra en... versus Poker and Scientist. Mm. Jag vet inte hur det blir med min och Emils, men... Vi kan göra en med tre stycken. Ja, gör det sant. För jag vet vilka som kan tänka sig vara med. Jag sa vem då? Du, jag och Alfredo. Ja, jag gjorde. För det verkar som att Alfredo vill vara med. Eller, ja, vill göra med henne bort nu liksom. Åh! Åh, vad dåligt det går. Mm, gå. Jag kommer få game over. Första gången någonsin. Ah, skit! Jag dog. Jag är så ovan vid... Vänta. Åh, så gör jag det vanliga misstaget. Att jag åker i helikoptern samtidigt som det kommer en geting. Nej! Åh! Här kommer ingen sån. Så. Ja. Så dog. Okej, jag antar att jag leder, eller? Ja. Då hade jag kunnat visa... tror det ska vara som en typ av en bugg. Om man... Där, sån är den. Visa den buggen lite snabbt bara, men... All shortcuts are allowed. Då ser jag på bossen nu, ja. What? Okej, okay, men alltså... Det är för att jag har dött två gånger typ. Det är för att jag inte kör med kontroll just nu, jag kör med tangentbordet. Ja, jag gör också det. Så. Okej, okay, där fick vi staven. Första grejen då. Jag känner att det går bra. Creating, och... Nu hoppar vi upp. På helikoptern. Det är så ovant, alltså... Jag vet inte om det är att jag spelar in som musiken är lite slöare, men... Nej, det kan vara så. Det blir ju så lite sprite slow någon gång. Ja. Och här kan man hoppa över hon om man är tillräckligt snabb. Sådär. Det. Och den jag vill upp till. Och jag kommer inte ta några såna här, vet du, såna där som man får till fyra liv. Jag är på bossen också, som sagt. Ja. Vem säger du? Ah, jag älskar musiken på det. Så, nu är jag också klar. In the mirror. Vad sa, är du i Transylvanien nu eller? Va? Är du i Transylvanien? Ja.
Och här kommer Sanna. De kan känns lite roligt att jag gjorde en lite let's play på detta för bara några dagar sedan. Mitt tips är att stå bakom här hela tiden då. Ah, nu missade jag honom. Ja. Här kan han hoppa direkt, men... Sådär... Men! Ghosts... Aj... Bossen vi alla hatar, ser jag nu. Nej, jag dog på den bossen. Vad är det någonstans? Marka. Är du redan där? Ja. Okay. Har du klarat den än eller? Nej. Jag tror faktiskt att jag har knapparna fel. Alltså. Det känns som det. Det känns som att jag kan få game over om du har. Oh, då har jag fel. Så, nu har jag klart Transylvania. Okej, jag kommer snart göra det. Vet du, det spelades in med Skype i USA. Ja, det gör så bra. Vi testade innan ju, så... Ja. Ja. Det var väl kanske så första dagen och... Okay. Jag gjorde väl inte nå... Ha! Jag hatar en magi. Men alltså, staven bara försvinner ibland för mig. Alltså när jag hoppar så här med staven. Okej. Okay. Så, tack. Jag kommer säkert dö en gång till där. Så... Har det varit sitt skönt med ett extra liv nu? Ja, tack! Okej, okay, där klarade vi den. Glass. Här är... Den är jag han... Eller, vad är det? Jo, jag har knapparna fel. Alltså. Ja. Åh, oh, nej. It's reversed. Jag skulle ha haft en... Jag skulle ha tagit en kontroll när vi körde det. Mm. Vad är du nu då? Jag är på bossen på amerikanska... Eller... amerikanska... Afrikanska runa. Redan? Ja, nu är jag klar med bossen. Skit. Hoppas att det är någonting som går skit för dig. Ja, jag har sista extra livet just nu. Eller ja, jag är på sista livet. Yeah. Jag dog allt för mycket i första världen. Okej. Okay. Och nu kommer en värld som är svår. Okej, okay, nu är jag också på botten. Okej, ja. Ruby. Ah, just det. Ah. Ah, vad var det där? Som hockeyspelare alltså. Men det här bara försvinner för mig. Försvann hockeyspelaren också. Tack. Jag klarade för den. Åh, jag har också på sista livet då. Det är på bossen på snöbanan. Ja, den är väldigt enkel. Ja. Aj! Ah!
Allt för bråttom. Än så länge lever jag, men... Aj! Så. Så, klarar han. Nej, när jag ska köra Let's Play på detta, då kommer jag självklart använda kontroll. Okej. Kommer du att, vad heter det, göra så som jag gjorde, eller kommer du få det bra slutet? Jag kommer att ta... Jag ska försöka nog med det här bra slutet. Okej. Så nu är jag också på... Eller nu är jag på bossen. Ja, jag är på månen. Okej, jag borde inte riskera något. Jag ledde ett tag, men nu... Ja, du, mycket kan hända fortfarande. Tänk på att jag är på sista extra livet också. Ja, men det är jag också. Och nu är min favoritbana. Tack vare musiken. Musiken var rätt god när han gick så slött. Var det slött? Det är ett spel. Ja, musiken går inte riktigt som den ska. Och sånt. Går spelet är slött också, eller? Typ inte. Vad har du för FPS? Inte. Jag har 50 FPS. På fraps alltså? Ja. Jag vill köra på 60. Aj! Oh. Nej. Jag kommer inte ihåg vem som sa att jag skulle ha... Femte, det var typ... Fan, men det var Jakob, men jag vet inte. Ja, alltså jag brukar köra... Jag kör 50 på typ såhär... Amnesia och andra spel. Men det typ känns som att Nintendo och sånt kräver att man... kräver att man har... högre. Ja. Frågar mig inte varför, men... Vad är du nu? Jag är på väg. Jag har hämtat den där kontrollen, eller vad det frågan är bara, vad ska nu det här? Men... Ja, jag har råd att göra knepet. Knep? Ja, det är där på bossen, vet, när man står under den där. Ja, då kommer nog jag också använda det. Däremot så är det väldigt jobbigt ljud när man hör när man hoppar på stranden. Ja, jo, så. Kan jag ta den? Ja, det kunde jag. Det är tur att inte det hörs, fast det är klart att du ska ju gå förbi det istället också. Ja. Så. Grön ost. Grön ost. Så sista banan nu också. Den buggen jag gjorde innan kan man göra här också någonstans också, men palla. Så I knew that det här. Jag får inte göra samma misstag som jag gjorde i min Let's Play på det så.
På sista bossen då när... Här kan man inte... Ja, typ... Jag vet inte vad jag gjorde egentligen, men... Kommer Gizmo Quack där och göra någonting? Aj. Men du, det borde ju vara egentligen ganska enkelt att synka ihop nu när jag spelar in Skype-samtalet också. Ja. Det borde ju vara ganska enkelt att synka ihop det. Ja, jo. För det var att synka ihop så att Skype-samtalen liksom, så att det blir dubbelt om man säger så, och sen plockar man ju bort ljudet. Aj, självklart så missar jag. Jag tror jag har kört. Ja, den är för hög. Aj. Oh. Så, där var den bossen klar. Vänta, och grön post. Nej, åh. Än så länge är jag inte död, men alltså... Det allt ska misslyckas. Nej, den vågar jag inte. Vänta, du är på sista banan där nu. Ja. Oh. Nej, jag är på väg dit också. Det går skitdåligt igen. Jag ser. Ja. Han har fått in en enda träffen på honom. Vad gör vi om vi båda får game over? Ska versen sluta där då, eller? Ja, typ. Aj, vad dåligt det går. Så, träff. Ja, vi får hoppas att jag vinner. Höger. Jag är på väg mot bossen också. Har du fortfarande ingen träff på honom eller? Typ två träffar har jag bara fått. Ja. Men det är bara att han släpper ut de där fladdermössen alldeles för högt. Mm. Jag vågar inte hoppa. Okej, nu är jag också på bossen. Så, typ tre träffar nu. Oh, ah, nej! Jag fick game over! Yes! No! Jag kommer aldrig... Vad är du nu? Jag är på bossen. Sista bossen? Ja. Ah. Ah. Vi gör så här, att om jag förlorar, dör nu, då blev det... oavgjort. Ja. Om jag vinner mot han. Det var ju bara en test att du satt. Vad säger du, hur skulle det bli ju så? Nej. Men än så länge verkar det som att jag kommer klara den. Nej, den är för hög. Annars kan han vara där också. Jag är inne på Amazon-banan och hoppas att jag kommer ikapp. Ja, det skulle vara i så fall om jag får game over också, men... Kom igen! Ja! Jag tror jag har bara en träff till. Ja, där! Skulle man stå här någonstans? Klättra. Och there we have the treasure. Oh. Yeah. In your face. Så du är glad med spelet nu eller? Ja, och där skuttar han för sin skatt. Jag förstår inte varför det gick så dåligt. Så dåligt sa han inte. Nej, man kan lära sig av detta att om man ska göra en versus, om man ligger under, det kan ändra sig fort. Mm-hmm. Jag menar, jag ledde först, sen kom du och sen till slut vann jag. Ja. Nej, men du är klar nu då? Ja. Okej, ska vi stänga av samtidigt eller? Ja, kan jag. Okej, 3, 2, 1.